Nej, den får inte vara med. Oj, nej. Ja. Ska man inte se den? Nej, men vad ful. Mamma, man tar från ingenstans. Det var jätteful. Hej allihopa. Hello. Hej hörni. Tja. Hej allihopa. Tja. Det här är Eve. Ni känner igen mig kanske. Från Paris and och LA, LA och yes. Las Vegas and everywhere you can imagine. All around the world. All around the world. Eve är hos mig idag första gången. Trivs du? Känns det bra? Det känns bra. Jag är kompis med Tyra. Ja, faktiskt. Alltså Tyra brukar vara ganska skeptisk mot nya människor, men det har gått bra. Ja. Du gillar Eve, eller hur? Jag är kompisen. Mm, mysigt. Mm. Vi tänkte faktiskt köra en fuck, marry, kill. Idag. Med en liten specialare. Med en liten twist. Vi tänker så här att det är alltid samma sak och bla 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 bla. Vi vet att folk vill ligga med varandra och så vidare. Mm. Men båda vi har en varsin Gustav hemma. Ja. Eller på jobbet. Så vi kan inte ligga med andra. Så vi har lite svårt att ligga med folk. Så vi tänkte att det kanske vore kul att veta vem vi vill vara för en dag. Mm. Så vi kommer köra vem vi vill vara för en dag och marry kill. Mm. Och jag, både du och jag har ju ganska svårt för att killa någon. Eller ja, döda någon. Ja, jag är svårt på att burna, men då får vi göra det. Ja, ta det inte personligt. Om ni ska ta det personligt så säg till. Men ja, vi kör igång. Ni vet hur det här funkar liksom. Du kör, du börjar. Ska jag börja? Ja. Då tar jag fram den här fula skålen. Nu syns den ju. Jag vet, och den är så ful. Då har vi Britt Ekland. Jag älskar gör Britt du? Ekland. Vad, det är ett hatobjekt för dig? Ja, hon var den enda jag kom på, för jag träffade henne. Ja, du träffade henne. Jag träffade henne förra veckan när jag var ute och plåta. Så frågade jag, kan vi ta en bild? Hon var absolut, så har jag min stora systemkamera. Hon bara, rör inte den kameran, absolut inte. Vi bara, okej, kan vi ta med mobilen? För jag tror att hon är van eftersom hon ser sig själv som en riktig A-kändis. Ja. Så hon, tror hon att, det är att jag är en paparazzi och att jag sen ska sälja bilden. Mm-hmm. Så hon var den jag skrev som en... Men det var samma sak. Nej, jag vet inte vad jag skulle säga, men jag har inte träffat henne, men jag gillar henne. Okay. Men jag, det kanske är för att jag inte har träffat henne. Vad sa du, var det Mary på henne? Nej, jag har inte sagt det. Jag måste läsa alla. Jon Olsson. Mm. Och... Dum, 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 dum. Nicki Amini. Jag dödar Nicki Amini. Nej, jag skojar. Varför då? Nej, men jag skojar. fast jag kommer faktiskt döda Nicki Amini, för att jag gillar Britt och Jon väldigt mycket. Mm. Och Nicki har jag träffat en gång. Hon är faktiskt väldigt trevlig, men jag känner mer för Britt och Jon. Så jag tänker att jag vill nog testa att vara Jon för en dag. Mm. Faktiskt. Och jag vill då gifta mig med Britt. Okej. Okay. Jag är nöjd med mitt val. Ja, sorry Nicki, kanske nästa gång om du inte har lika hård konkurrens. Okej. Okay. Julia Markham. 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 Vem är det? Är det... Julia. Julia? Ja, youtuber. Ja. Julia. Julia. Vem är Julia? Kungen. Och Anna Anka. Oj, vilka svåra. Okej, jag hade nog velat gifta mig med kungen. Så att jag kan reagera. Regera. Han gör väl inte ens det? Han gör väl inget? Det är ju typ partiledaren som regerar. Ja, men han står i alla fall där och jag vet inte vad han gör. Han lever på våra skattepengar. Ja, jag vill gärna leva på era skattepengar. Så han gifter jag mig med. Vem vill jag vara för en dag? jag vill faktiskt vara Anna Anka för en dag. För att hon är rik och... Äta kycklingbrosk. Ja, just det. Äta kycklingbrosk. Och sen så väljer jag att döda Julia. För att ditt liv är... Julia, kolla på den här. Nej. Jo. Jag väljer det för att jag vill nog inte byta ut mitt liv till... Jag vill inte bo i Umeå. Du vill inte bo där, så du dödar. Så jag bara... Gud, jag vill verkligen inte få tre stycken såna här som jag verkligen, verkligen, verkligen tycker om. Det skulle vara så jobbigt. Mm. Man måste ju säga varför också. Leif G.V. Persson. Jäkligt cool människa, mm. Alltså. Han är riktigt cool. Mia Parnevik. Jobbigt den sista. Lance Graf. Är det han som var ihop med Paulina? Ja. Okej. Okay. Jag vill gifta mig med Mia Parnevik. Mm-hmm. För att hon verkar så himla härlig. Det är mamman, eller hur? Ja, precis. Ja. Vi träffade henne på ett event och hon var så härlig. Och man har ju typ sett så här på TV att hon är... Alltså hon är såhär mysig liksom. Men hon känns så henne vill man ju ha som mamma lite. Eller hur? Henne gifter jag mig med.
Jag vill vara Leif GV för en dag. Vad gör han? Vad ska du... Han löser ju mord och sånt. Och jag är väldigt så här, älskar ju mord. Och inte så här att någon blir mördad. Men jag tycker att det är väldigt så här, alltså, men, du fattar. Så att han skulle vilja vara för en dag. Och så dödar jag Lance. För att han vet ju ingenting om typ. Det var ju schysst. Det var ju snäll. Saga Scott. Margot Dietz. Diet. Anders Bagge. Oj. Den är lite jobbig. Jag skulle vilja vara Anders Bagge. Så jag kunde skriva musik till Beyoncé och alla de här stora. Jag tror jag hade varit väldigt duktig på det. Mysa med hans hund. Ja. Och vad är det här programmet? Vad heter det? Hemlösa hundar. Är han med där? Ja. Har du inte sett det? Nej. Okej, då skiter vi det. Okej. Han ville i alla fall vara. Margot ville gifta mig med. För jag tycker hon är helt fantastisk. Oj, kärleksförklaring. Och då tror jag också att jag hade fått Arnold på köpet. Ja, det tänker så. Ja, så det är en bra grej. Och Saga, jag skjuter dig. Eftersom inte du följde med till Paris. Ja, det är... Ja. Det var ändå en bra. Det borde vara ett skott på den. Okej, Joel Kinnaman. Alicia, vem är det? Alicia Vikander. Vi hade det här snackat innan ju. Det är hon som en svensk skådespelare som gör Tomb Raider. Ja, men hon är en av världens största. Hon vann Oscars med Leonardo DiCaprio förra året. Okej. Hon är en jättecool skådespelare från Sverige. Och Peter Haber. Vem är det? Oh my god, Beck. Jaha. Martin Beck. Vem är det, Adam? Jag såg någon från Beck på... Men Martin Beck? Han, det handlar om Beck. Han skallige. Men han som är Beck, Martin Beck. Finns det någon som är Beck? Ja, men är han skallig? Ja, men den handlar ju om honom. Han heter ju Martin Beck. Det är han det handlar om. Det handlar om en skallig gubbe. Eller det handlar inte om någon. Jo! Nej. Ja, okej, jag har ingen aning om det. Sunes julpappan. Sunes sommar. Pappan är Sune. Nej. Nej, men alltså sluta. Ja, alltså det är lika konstigt att inte kunna Alice. Nej, det är det inte. För att Peter Haber, alltså Martin Beck, och aka Martin Beck. Ja. Han är liksom, han är typ min farfar. Du önskar det? Ja, men han är ju skallig. Han är inte skallig. Okej, han har några hårstrån. Alltså, kan man inte veta? Alltså ursäkta mig, men jag vet inte om vi kan vara kompisar om du inte vet vem Martin Beck är. För Martin Beck är liksom, det är min... Ja, men Alice, vi kan det då. Henne dödar jag. För det vet jag inte vem det är. Och jag gifte mig med Peter Haver. Alltså, oh my god! Och jag vill vara Joel Kinnaman för en dag. Okej. Det är nog coolt ändå. Han verkar ha ett bra liv liksom. Bra liv, ja, det är bra. Tänk att jag får gifta mig med Peter Haver. Eller det får jag inte avvis. Zlatan. Zlatan. Zlatan Ibrahimovic. Prins Filip. Oj, oj, oj. Han är fin. Sigrid Bernson. Låt oss höra. Jag kan inte gifta mig bara för kungapar. Jag vill bara vara prinsessa och drottning. Du vill bara ha skattepengarna. Ja, det är allt. 3, 2, 1, kör! 1, 2, 3. Jag gifter mig med... Sigrid! Jag gifter mig med Sigrid. Ja. För att... jag tycker hon verkar härlig och hon är bra på att dansa, så kan vi dansa. Jag skjuter Filip. Du skjuter kungen. Kungaparet. Ja. Jag skjuter prinsen. Ja, precis. Men jag menar kungen. För att det inte ska bli konstigt mellan mig och kungen. För du tror inte att det blir konstigt mellan er om du skjuter hans son. Jag beställer en hitman. Och sen så... är han jag vill vara för en dag. Zlatan. För att jag... nej, jag gillar inte fotboll. Men det här var kul att vara han ändå. Lägga lite sköna kommentarer. Ja, så här var lite dryg mot folk. Och det är ändå okej. Okay. Precis, man får typ vara när man är. Ja, är man han så får man vara dryg. Och det är rätt nice. Det är ju... Det är kul. Det kan man inte vara annars. Nej. Så här, vad jag önskar i livet är att få vara dryg. Och att inte göra något. Att det är okej. Okay, för det är faktiskt okej okay när det gäller honom. Are you ready? I'm so ready. Bianca Ingrosso. Victor Frisk. Frisk. Danny Saucedo. Det var ändå tre bra. Det var tre bra. Jag vill vara Bianca för en dag.
Hon lever ju ändå ett härligt liv, verkar det som. Hon är väldigt så här rolig mamma. Hon gör mycket saker. Vara med i Valgrens värld. Vara med i Valgrens värld. Ja men Bianca vill jag vara. Så kan jag rota lite i hennes garderob och lite sådär. Ja, nice. För du behöver verkligen... Precis, jag behöver mer kläder. Sen så gifter jag mig med Viktor. Viktor är väldigt trevlig och snäll och sådär. Så han kan jag kan leva med dig. Och så dödar jag Danny. För jag känner ingen koppling till honom. Alltså, han har du känner ingen du vill döda. Vad sa du? Du känner ingen du vill döda. Nej, precis. Så bli kompis med mig för annat dör ni. Nej, skojar jag. Nej, men gud, så kan jag inte säga. Nej, men alltså... Det känns konstigt om jag typ ska gifta mig med honom eller vara med honom för en dag. Ja. När jag vet mer om de andra två liksom. Ja, okej. Förstår du? Så han ville döda för att... För att han gör inget för mitt liv ändå. Han gör inget. Han bidrar inte med något. Bidrar inte med något. Gud vad hemskt. Men det är kul. Mm. Vad vill du? Vad vill du? Åh, du vill gifta dig med mamma. Okej, Gunilla Persson, Lisa Ankarman, Gina Dirami. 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 Dirawi. Okej. Dirawi. Jag vill skjuta Gina. För att hon bidrar ingenting till mitt liv. Typ så. Jag tycker hon verkar så dryg. Tycker jag bara. Tycker du det? Ja. Jag har inte sett henne på länge. Mm, idol. Vad? Just programledare. Jag tycker hon verkar lite dryg. Ja, okej. Bra. Lisa. Jag skulle nog vilja gifta mig med dig. För att jag tycker du är skitcool. Jag bara sitter och nickar. Du bara, jag tycker också det. Och Gunilla vill jag vara för en dag. För att jag vill bara kunna vara dryg mot folk. Och det är liksom okej. Och det är liksom okej. Alla mina lappar är likadana. Man kan vara dryg och folk tycker att det är jätteroligt. Ja. Typ så. Det är liksom dina drömmar. Sen, jag vill vara folk, dryga människor för en dag. Ska du välja en lapp? Helene Torsgården! Jonas Hallberg! Oh. Tasha! Eller vad gör jag? Jag gifte mig med Helene, för hon är så mysig. Mm. Och så kan jag snufsa lite bebis, så jag kan bo på landet. Snufsa lite lamm. Och lite lamm och lite såna här jätter. Jätter. Så mysigt. Och så kan jag hänga med henne och bara, ja, det blir jättebra. Jag är Tarsan för en dag. Nej! Fan vad jobbigt det här blev, Tarsan. Vad gör han för något? Nej, jag kommer inte på det. Vad gör du som jag inte gör typ? Alltså så här. Men samtidigt så vill jag inte döda Tarsan, för han är ju min bro. Liksom. Men du får. Men det känns som att Jonas har typ ett mer intressant liv än vad Tarsan har. Ja. Han stylar ju Britney Spears. Mm, jag, eller gjorde för. Ja, jag får, typ 20 år sedan. Jag tänkte nu igen typ att jag dödade den jag inte känner. Så här, jag vet vem det är, men eller jag vet vem han är, men okej, okay, jag är Jonas Hallberg för en dag och ja, jag dödade Tarsan. Det känns faktiskt i mitt hjärta. Jag måste välja. Det här var det jobbigaste mordet jag har gjort. Mm. Vad kände du? Men så får det bli. Vilken tråkig stämning det blir nu. Jag vet, det blir lite så stelt. Ja, eller hur? Ja. Ska vi ha en begravning? En tyst minut. No way back. Ben Mitkus, Oliver Salman, Samir Badran. Det är så kul, jag har pratat med alla dessa. Jag har fotat två. Jag har fotat Oliver och jag har fotat Samir. Och pratat med Ben om att fota. I alla fall. Jag måste faktiskt döda den som jag inte har fotat, för det är väldigt dålig stämning om jag skulle säga så. Så det blir ingen fotografering? Nej, det blir tyvärr ingen. Nej, men Ben, jag dödar dig. Oliver, jag vill inte vara dig, så jag får gifta mig med dig. Du vill inte vara honom. Det vill jag inte. Alltså, jag vill ju inte vara dig. Liksom. Så jag gifter mig med dig, för att du gör lite skönt. Och så vill jag vara Samir. Ja, men det är ju ändå, för du gifte dig ju med Sigrid, väl? Ja, det gjorde jag, va? Så då är det ju så här. Då får jag testa på och... Då är du ju Samir och du är gift med Sigrid. Ja, jag är Samir helt enkelt. Ja. Gud, vad härligt. Kul. Det tänkte du till. Ja. Okej, nu kör jag min sista och sen kör jag över sista. Mm. Spännande. Nu ska vi se, nu ska vi se. Bingo Rimer, undrar varför du skrev dit honom.
Jag vet det. Jag har jobbat med bingo. Ska jag säga varför du ska ha honom? Du vet inte. Jo, för att du ville ha honom att städa. Nej. Molly Sandén. Och Vlad Racer. Oh. Hur ska vi göra? Jag vill vara Molly. Inte för att jag riktigt vet vad hon gör, men hon gör väl typ musik och så fortfarande. Och... för att hon är med Danny. Men jag tycker inte Danny är speciellt. Jag tycker inte. Nej. Men han är jävligt duktig. Ja, alltså, jag ja men det är han. Jag gillar honom nu efter han började med svensk musik och sådär. Så jävla grymt. Jag testar på att vara Molly för en dag. Jag gifter mig med Vlad så kan vi ha lite good times. Och jag dödar Bingo Rimér. För att jag känner inte dig. Så. Enkelt och kort. Kom förklart. Pau. Joel Kinnaman. Ja, det ser vi också. Ja. Han var poppis. Ja. Och Captain Riley. Joel Kinnaman. Jag vill gifta mig med dig. Det ville du också, eller hur? Nej, jag ville vara honom. Okej, okay. Jag gifter mig med honom för att jag vill vara med dig. Okej. Okay. Jag skjuter Pau. För att det låter lite. Pau. Jag skjuter Pau för att jag känner inte henne. Nej. Och Riley vill jag vara. För jag pluggar ändå till YouTube-producent, webb-tv. Så jag hade jättegärna velat filma allt han filmar. Massa stora tv-shower och skit. Mm. Så det var... det blev jättebra! Vad sa du? Har du dissat många människor nu? Ja, men alltså, nej men... Jag tycker ändå inte att jag fick så här, ni vet, så här, så många tre stycken som jag verkligen känner såhär, åh men gud, det här går inte. Nej. Alltså typ så här, om jag skulle få Peter Haber och... ja men du vet så här, för han skulle jag aldrig döda. Nej. Det spelar ingen roll vem som är där, jag skulle inte döda honom. Så att jag fick ändå liksom lindrigt iväg. Det var lite jobbigt att döda Tarsan. Aldrig kul att döda någon såklart. Men nej, det var lättare än vad jag trodde. Mm. Jag kanske är lite ond innerst inne ändå. Du är lite ond. Mm. Mm. I smyg liksom. Mm. Nu fick jag leva ut min onda dröm. Det är bara jag som ser det. Precis. Men nu fick jag liksom leva ut min onda dröm. Jag har fått gått lite massmord. Så nu kan jag vara snäll resten av livet. Gud vad skönt. Ja. Vad har det gjort. Eller hur? Ja. Döda tillräckligt så nu kan vi bara... ja, nu kan vi stänga den dörren och så går vi vidare. Jag har fått kränka mig, eller jag har fått så här, du vet, jag får vara kaxig, fast det är okej. Ja, leva ut in i kaxighet liksom. Mm. Mm. Och ingen är sur för det. Nej. Okej, och om ni undrar så här, vart är Gustav och Evelina här, det har vi inte sagt. Men Gustav jobbar och Evelina här så att Evelina fick vara med. Ja, kul! Tusen tack för att ni tittade idag. Vi ses nog kanske redan imorgon igen. Puss och kram. Hejdå. Ha ha ha.